Mitt namn är Paul Ross och jag är arkitekt och har specialiserat mig på bättre och friskare livs- och arbetsmiljöer. Vi valde redan 1996 att ta in i Sverige en byggmetod som bygger på att man gjuter stommarna i block av expanderad polystyren. Man staplar dem som om det vore Lego och de tål att bli blöta under byggtiden utan att ta skada. Därefter så kommer betongbilen och så fylls utrymmet emellan med betong. De här blocken har fungerat som form, men det är också byggnadens superisolering för resten av dess livstid. Byggtekniken har ju också tillåtit oss att utveckla ett system för att platsgjuta mellanbjälklagen. Att bottenbjälklaget och mellanbjälklagen är gjutna och har sin golvvärme har ju också inneburit att vi kan gjuta trapporna. Och det är en magisk upplevelse att gå i en trappa som inte vibrerar och inte låter utan är fullständigt massiv. När man väl har fått insikt i vad vi tillför i form av kvalitet och livsglädje i våra beställares liv, så finns det absolut ingen anledning att avstå från oss.